ullstrumpor så att man inte fryser. Och tjocka vantar. Paulina Valentin Andersson packar för att resa till kanadensiska Arktis den 13 april. Tillsammans med sin gymnasielärare ska hon tillbringa 2 veckor på norra ishavet för att följa och delta i forskningsarbetet på isen och ombord på en isbrytare. Det ska bli otroligt spännande. Det ska bli jätteroligt. Nu har man längt, alltså, vi fick ju reda på det i somras att vi skulle åka. Så nu äntligen har det börjat närma sig. Man har gått och längtat nu i, ja, det känns som ett år nästan. Alltså, det starkaste kommer nog vara att bara vara i miljön, skulle jag tro. Att det här är ju en, detta är ju som en öken egentligen. Det är bara is och som inte alltihopa ligger där en båt då. Som egentligen är jättestor, men där ute kommer den nog att kännas lite liten. Så. Vi behöver med en sovsäck och jag har varit och fixat en liten sovsäck så att den inte ska ta så himla stor plats. Resan är ett internationellt projekt för att öka ungdomars intresse för havet och marinbiologin. Enkel att packa ner. Och Mats och Paulina valdes ut bland elever och lärare från hela landet som ville representera Sverige under veckorna. Det är tillsammans med liknande grupper från Kanada, Norge och Skottland. Jag vet inte vad som skulle vara mest intressant. Att se hur forskarna jobbar och se hur man jobbar ute på en isbrytare. Och framförallt den arktiska miljön. Och sen att jag kommer få se det här med klimatförändringarna på ett helt annat vis när jag väl kommer upp där. För här hemma så hör man det bara på tv och radio och alla pratar om det. Men man, det är som allt annat, man tänker att ja, men det fixar någon annan. Men nu kommer man upp där och får själva med. Så jag tror att det är rätt nyttigt och viktigt för en. Så det tror jag kommer lära mig också rätt mycket. Jag hoppas ju att man kommer få klarhet i vad det är som gör att vi har stora klimatförändringar nu och kanske reda ut lite frågetecken av allt man läser och hör i media här hemma. Så får förstahandsinformation. Är det svårt att alltså, välja vad man ska ha med sig när man... Ja, det är ju, man vet ju inte riktigt hur värdet det är, och, men man får ju följa listan så gott inte på. Mer än 20 kilo får hon inte ta med sig och därför är det viktigt att packningen är genomtänkt och planerad. Gympaskor som vi ska ha när vi jobbar på däck så vi inte springer runt i våra stövlar så vi kommer få. En del kläder och utrustning har de fått hjälp av sponsorer att köpa. Och det är tur för man ska klara av att vara utomhus länge i minus 35 grader. Det är ett ställe jag aldrig hade kommit till annars. Så att få komma dit och uppleva kylan och träffa annat folk som tycker samma som jag, som måste tycka det här är roligt. Och sen ska vi åka hundspann, vilket jag ser väldigt mycket fram emot. Men jag tror allt kommer att bli roligt. Jag tror inte vi kommer att ha tid till att ha tråkigt.